Okej, hej och välkomna till denna första instruktionsfilmen för JP Hobby. Jag tänkte jag skulle visa hur man gör spinnerkortet som jag la upp på bloggen i onsdags. Där jag bland annat har använt det här Clearstamp-sättet från Basic Ray som finns i butiken nu. Och det är den ugglan och det här lilla Thanks for everything you do som jag använder. Och kortbasen 15x15 kort byggat på mitten, och det brukar jag göra genom att använda min skärmaskin. Köra den på 7,5 som är hälften av 15 då. Några gånger, inte för hårt så att det skär igenom pappret, utan bara lagom så att det går att vika det ordentligt. Använd alltid fallspänn. Gör att det blir en snygg vikning på pappret utan att det går sönder. Jag har skurit ut de här i förhand. Skåran här baseras ju på hur stor 3D-kudden är som du kommer att använda för att snurra fågeln med. Och just den här jag använder passar ju ganska bra. Oops. Här. Det vi gör först är att med en vanlig dubbelhäftande tejp sätta fram det som vi använder som fotomatta inom scrapbooking, men som man också använder på kort. Behöver inte mer än så. Jag använder alltid rutnätet på min skärmatta för att kunna måtta upp så att allting blir rakt. Det blir lite lättare då. Så ungefär. Och på det här kortet så tänkte jag ha den här lilla hälsningen stämplad här nere. Så vi plockar ut stämplarna. Jag lägger den ungefär var jag vill ha den. Se om det passar. Där ungefär. Plockar upp den med det här akrylblocket. Det där ser ganska rakt ut. När jag stämplar texter brukar jag använda StazOn. Det är vattenfast bläck. Så det försvinner inte, och det smetas inte ut om man skulle råka nudda det efteråt. Och jag tycker att den är ganska fuktig, den här stämpeldynan, så man behöver inte använda så mycket. Kan vi se ungefär? Där. Perfekt. Glöm inte att rengöra era stämplar, men jag gör det senare efter videon. Jag lägger på den så inte jag får bläck överallt. Jag har använt den här lilla ugglan i stämpelsättet. Jag vet inte om det syns. Jag har stämplat den med vad heter det? En stämpeldyna, svart stämpeldyna. Sen har jag färglagt med vattenpensel och distressfärger. Och nu är det meningen att den ska komma på här, att den ska snurra över allt det här. Och för att göra det behöver man, jag använder 2 50-öringar. Jag har också använt knappar förut, men fann att det blev för tjockt. Så vi ska testa se hur det går med 50-öringarna. Jag kör på lite tejp här bakom. Kanske skulle kört med lim, men vi kan se hur det går. Kör den, sätter på 3D-kudden. Får få lite distans emellan. Oops, hej då. Sen får man vara lite pillig. Det är tänkt att den ska sitta fast här bara.
Så den sätter man sådär. Hoppas vi att det funkar. Wow. Hallå du, benet ska med. Titta, det snurrar. Wow. Hoppas det syns på kamera också. För att detta ska funka på kortet så sätter jag på flera 3D-kuddar. Kan använda vilka 3D-kuddar som helst. Jag råkar använda de här från EK-success. Ska vi se, typ. Fyra borde räcka. Vi sätter en där. En där. En i hörnet. Och en i det hörnet. Hoppas att det räcker. Nej, jag ångrar mig. Sätter på fler. Vi vill att det ska vara stabilt, speciellt om vi ska skicka. Jag hade nog inte skickat det här kortet eftersom att det väger en del med mynten. Men vanligtvis skickar du kort så tänk på att inte ha för många lager. Det bucklas ihop i posten och det är ganska dyrt att skicka. Så. Det är den tråkigaste delen av hela kortmakeriet tycker jag. Se till att det här funkar. Så. Tada! Bara se till att det blir rakt också. Så där, det blir nog bra. Och till det stora testet. Se om den snurrar. Ah, nej! Vad hände här? Har jag satt kudden för nära saker? Sånt kan hända. Ta bort det. Väck med den. Se, det snurrar. Whee! Ganska kul tackkort att få. Och ganska kul att ge bort till någon som man gillar. Inte minst till barn. Kan använda det till vad som helst. Tack så mycket för att ni tittar. Välkommen tillbaka en annan gång.